Vi finns egentligen till för att förenkla livet kring bilen, både för ägare och användare. Så vi har egentligen skapat en plattform där man kan bygga ett digitalt ekosystem kring bilen. Då. I Sverige så jobbar vi till exempel med Telia och sen har man ett antal bolag kring det här som Folksam och det är Easy Park och Bilia och så vidare. Då, som gör relevanta tjänster baserade på data som vi hämtar från bilen. Vad kan det vara för tjänster då? Ett exempel kan vara det som Telia och Sens då och Folksam möjliggör genom deras produkt Köra säkert. Där man som försäkringstagare kan få upp till 20% rabatt på sin försäkring baserat på hur du kör. Ah. Och att du håller hastigheten snarare än att du är 35 år och har garage och bor i Borås. Ja, ah, just det. Och forskare på Folksam har egentligen kommit fram till då att om vi kan sänka snitthastigheten med ungefär 3% så sparar det 40 liv om året. Mm. Om vi kan spara 1 så är allt det här värt det. Ja, ja, verkligen. Vad kan det vara mer för tjänster? Ja, det kan vara, egentligen är det ganska gränslöst, men tänk att idag så är IoT väldigt mycket kopplat till ny teknik och det roliga balla grejer, men egentligen så tror jag syftet är det som jag var inne på det lite tidigare, syftet är det som styr före tekniken egentligen. Om en parkeringsplats kan tala om att den är ledig eller att, att du kan starta motorvärmaren från frukostbordet så är det någonting som skänker ett värde och det är egentligen det vi syftar till att då uppnå. Så vi försöker ta reda på vad det är som skulle kunna förenkla bilägandet för gemene man och sen så anpassar vi och bygger tjänster tillsammans med våra partners kring det här då. Har du någon favorit när det gäller IoT? Någon favoritgrej eller innovation? Jag har två döttrar så jag tycker att det känns väldigt bra till exempel att se när min dotter kommer hem från skolan att hon är trygg och att jag kan slå på larm och så vidare på huset när vi inte är hemma. Den typen av lösningar, de fattar jag och de tilltalar mig väldigt mycket. Finns det något i framtiden då som du verkligen önskar ska finnas eller så det här? Kanske till och med vilja skapa, vad vet jag? Ja, men jag tror att det finns jättemycket att göra kring både kring så att säga, trafikoptimering och kring parkering. Nu är vi ju i Stockholm och vi vet alla hur det är att leta parkering och så vidare. Att hitta ett smartare sätt att använda våran bil mer effektivt men också att använda staden smartare utan att det behöver snurra runt bilar och leta parkeringar konstant. Löser du parkeringsfrågan i Stockholm, då är det ju alltså Polhemspris. Ja, varning på det. Men då tycker jag ser fram emot det. Ja, vi återkommer. Till nästa år.